är inte alltså. Det som folk hade bruk för 100 eller långt sedan det är alltså det gör och det slår välta på runt. Det är det jag säger. Och ska man vara tant det var inte men alltså det var det stämmer för 100 så igen. Hvis vi dog som att det är byggt det så 100 år nästa. Det är man tag till rätt det är snästa. Ja, jag ska då med det är stämmer så mycket. Det är också om där vi kommer land. Det är inte så lätt att komma land till. Och så är det att av utdrag helt från. Det är ju så sagt det är det knas. Det är så att det så där. Station för more folk kan det kan vara så väl. Jag tror jag har snö på backen så vi tänker ner på backen. Det är det ju så där nej. Det har vi. Alla sen i förrän när man brukar nekvarsk, jag vill säga att man arbetar man i görst. Och det var det, rätt av det som är närmast vid husen så det var ganska, det minst orskan det kunde bruka på att det visste det inte skulle bygga på inte. Här är rymligast, alltså hvis norran för byggt ner en rättliga slakteböver och oj så är så brattan det är rösten vält ja men till östen stora böver ner atlattan där nere. Ja, jag vet inte, alltså. Kanske hur det är i det, hvis folk bor i det är ganska där. Nej, men annars aldrig städigt så är det. Så snäggt ont alltså. Det var väldigt gott väder.